pushing out on the high ground bank. Cool. I'm out of here. Trash McCreedus. I can't do it again. It's cute. I learned that. Vad tycker du om att vi nästan blev fullholdad på första pointen på attack? Nej. Det krävs att jag behövde en bokstavligen talat ställa mig i trappen, spamma group up för att de skulle hitta high grounden. Här är sämst. Ja. 100% av alla McCrees i det här gamet suger total dick. Och det är två McCrees. Alltså då är... Sorgligt. Och hangarfacen... Jag tror jag typ en fyrkull. Och där deflektar jag Black Holes. Vad är det? Inte dess. Det behövs. Är du klar utan? My ultimate is charged. Attack with me. Let's break you. Dead. Yuji no KO. Det är roligt att jaga folk med andra. Vapar det. Fucking överlever din jävla läskiga skola. Okej. Carry andra pointen med en big ulti och stack.